Operationsförstärkaren är en viktig komponent inom elektroniken och idag ska jag visa er hur vi kopplar upp en av grundkopplingarna till en operationsförstärkare för en simulering i ATSPICE. Vi skapar oss ett nytt arbetsblad och tar fram operationsförstärkaren. Den hittar vi under komponentsymbolen här i ett bibliotek som heter OpAmps. Och OpAmps själv är alltså en katalog som innehåller här hundratals olika kommersiella operationsförstärkare av de två företagen som är involverade i ATSPICE, nämligen Analog Devices och Linear Technology. Så vi har här först alla som heter någonting med AD, är komponenter som är framtagen av Analog Devices, och sen har vi komponenter som börjar på LT som är komponenter från Linear Technology. LT1001 är en rätt standard operationsförstärkare. Här står det Precision Operational Amplifier, men det finns nog inga operationsförstärkare idag som inte har samma precision som en LT1001, skulle jag säga. Vi ser symbolen här som är alltså en trekant med två ingångar, en som är märkt plus och en som är märkt minus. Sen har vi två till anslutningar med plus och minus och det är matningsspänningen. Och den femte anslutningen här till höger, det är faktiskt vår utgång, där vår utgångssignal kommer ut. Vi tar den här och placerar komponenten centralt på vårt arbetsblad här. Och den krets som jag tänkte koppla upp nu, det kommer vara en så kallad inverterande förstärkare. Till det så behöver vi två stycken motstånd. Jag roterar de här motstånden för att se lite bättre ut på skärmen. Så vi placerar vår motstånd, låt oss säga här, nog med motstånd. Vi zoomar ut och sen zoomar så här, så att vi får plats med övriga komponenter sen. Och nu ska vi ha ground. Och det är faktiskt i den här typen av koppling att den icke-inverterande ingången, plusingången, den kommer vara jordad. Och det kan vi börja med om vi drar en anslutning här. Sen ska de här två motstånden vara kopplade så här kring vår operationsförstärkare. Det betyder ett motstånd, R2 här, sitter mellan utgången och den inverterande ingången. Och R1 sitter mellan vår ingångssignal som ska komma här från vänster sidan och den inverterande ingången. Nu måste vi se till att vi får matningsspänningar till vår operationsförstärkare. Och då behöver vi alltså ha två stycken spänningskällor som ger oss en positiv och en negativ matningsspänning. De tar vi fram i form av våra vanliga spänningskällor som vi redan känner till. Och jag placerar dem här borta till höger någonstans. Hoppas jo, det gick bra. Så trycker vi på zoom full. Så placerar vi jord på båda sidor av de här spänningskällorna. Och nu vill jag inte dra långa ledningar som går kors och tvärs här från de här positiva anslutningarna och negativa anslutningarna till respektive spänningskälla. Det jag kommer göra istället är att använda mig av just labelade, alltså namngivna nät. För att kunna göra det så ansluter jag först båda källornas minuspoler här till ground. Och så tar jag ut en liten kort sladd uppåt här som jag avslutar med ett högerklick. Och sen gör jag samma sak här på vår operationsförstärkare också. Och nu sätter jag med högerklick en label net på båda de här. Och jag kallar det här för plus V för den positiva matningsspänningen. Den kommer hit och hit. Och minus V. Som jag sätter ut här och här. För ATSPICE är de här två
punkterna, de här två noderna, den här lilla trådbiten och den här lilla trådbiten nu ihopkopplade. Det här kommer att vara vår utgång och vår förstärkare, och jag namnger den ut, så har vi gjort det också. Det jag kan göra för att göra det lite tydligare här är att flytta på namnet LT1001. Det kan vi göra genom att välja ett av de här två flyttverktygen, grab och drag. Och så kan vi faktiskt flytta runt de här texterna lite grann. Det vi behöver nu också är vår signal som vi vill förstärka i den här förstärkaren. Och då tar vi en till spänningskälla som jag placerar ut här framme. Och även dess referenspotential ligger till ground. Och ni ser att istället för att ha en lång ground wire här nere så har jag en del lokala ground-noder nu som allihopa är också anslutna till samma referenspotential. Och så ansluter jag vår källa här. Jag börjar med att välja värden för de här motstånden, godtyckliga värden. Låt oss säga att det här ska vara 1 kilo ohm och det här sätter jag också till 1 kilo ohm. Nu måste vi välja en matningsspänning och den här förstärkaren LT1001 mår bra av att ha en positiv och en negativ spänning på 12 volt på sin matningsspänningsanslutning. Så jag väljer plus 12 för plus V och minus 12 för minus V. Och sen vill vi ha en signal som vi förstärker, och då föreslår jag att vi börjar med en sinussignal på 1 kHz och en voltamplitud. Så ur listan här till vänster väljer vi ut punkten sinus, och sen har vi en massa med, hur många är det, 7 stycken fält som vi kan fylla i. Som börjar med en DC-offset, sen har vi en amplitud, sen har vi en frekvens, sen har vi en fördröjningstid, T-delay. Vi har en theta som anges i 1 genom S. Och vi har en fasvinkel phi. Och så har vi en cycles som är ett maximalt antal cykler som simuleringen ska använda sig av. Och det som är bra är att vi behöver inte bry oss om de undre 4 fälten, vi kommer att lämna dem blanka. Vi vill ha en sinus som är symmetrisk mot 0 volt. Det betyder att vi ska inte ha en offsetspänning. Vi ska ha en amplitud på 1 volt, så vi skriver 1. Och en frekvens på 1000 Hz, alltså 1 kHz, 1 K. Och så säger vi okej. Okay. Och så står det i kortform här nere att en sign med första argument, andra argument och tredje argument. Vi ser faktiskt att vi skulle kunna ändra det också när vi högerklickar på det där. Och nu ska vi simulera. Och vilken form av simulering ska vi göra? Jo, den här gången kommer vi göra en transient, alltså ett tidsförlopp. Jag väljer första fliken i av våra 6 möjliga simuleringar. Transient heter det här. Och här ska vi ange en stopptime. Alltså hur långt i tidsskalan ska vårt simuleringsprogram räkna? Och eftersom vi har en sinus som har en frekvens på 1 kHz så tror jag nog att 2 hela sinuscykler kommer vara lämpligt. En cykel tar alltså en tusendels av en sekund, en millisekund, 2 cykler tar 2 millisekunder, 2m. Vi behöver inte bry oss om resterna av de här fälten. Och vi säger okej. Och vi får upp som tidigare också ett svart fönster här. Där ska vårt simuleringsresultat visas, men SPICE vet än så länge inte vad den ska visa för oss. Så vi klickar här på utgångsnoden och vi ser att det kommer ut en sinus ur den här förstärkaren. En sinus med en amplitud på 1 volt. Så vad gör den här förstärkaren då? Är det verkligen någonting som förstärks? För att se detta så skulle det vara intressant att veta vad som kommer in här i vår förstärkare. Vad är det som vår spänningskälla V3 egentligen skapar? Klickar jag på den här noten så ser vi vår ingångssignal i blått och vår utgångssignal i grönt. Vår utgångssignal går exakt i motfas. När vår ingångssignal når sin positiva topp så är det en negativ topp på vår utgångssignal.
Men vi ser att amplituden själv har inte ändrats. Så den här förstärkaren i den här kopplingen har en förstärkning om minus 1. Den multiplicerar vår ingångssignal blått med minus 1 och vi får vår gröna utgångssignal. Vad händer om jag ändrar värdet på det andra motståndet R2 från 1 kilo ohm till 10 kilo ohm och jag kör samma simulering en gång till? Nu ser det ut att vår blåa kurva har blivit mindre, men det som faktiskt har hänt är att vår gröna kurva har blivit större. Den har nu en amplitud på 10 volt, men det är fortfarande i motfas. Det betyder att när vår ingångssignal når sin positiva topp, så når vår utgångssignal sitt negativa topp. Och det betyder att nu har vi en förstärkning på minus 10 gånger.